Lektion hiji, jut agon bliket. Du har rätt. Jag borde verkligen fokusera på att njuta mer av nuet. Absolut. At omamna Oscar heten kanges miket gelje irali. Det är dock lätt att fastna i oro för framtiden. Ja men at lea inuet gerat ikan uplea alt ult ut. Jag tycker att när jag gör det känner jag mig mycket gladare och mer tillfredsställd. Eat. Arje gon blik harsin egensknhet somtarp at bli uppskattad. Jag tror att jag kommer att börja träna mindfulness för att hjälpa mig hålla mig jordad. Det låter som en underbar id. Mindfulness kan erkligen rubtradit dagligali. Jag är spänd på att se hur denna förändring i perspektiv kommer att förändra mitt synsätt. Lektion 2, lindras peningar. Jag håller med. Träning är bra för att lindra spänningar och öka humöret. Ja det hijuper erkligen at rensa sinet och minska stressnierna. Jag tränar även djupandningstekniker. De gör underverk för mig. Det är en fantastisk id. Jupa andeta kan aras lugnande. Det är otroligt hur något så enkelt kan ha en så positiv effekt. Absolut. At kombinera träning med mindfulness tekniker kratul. Jag tycker att det hjälper mig att hålla mig fokuserad och balanserad hela dagen. Jag borde berja inlia jupa andetag i min rutin ox. Det är definitivt värt att testa. Låt oss fortsätta att uppmuntra varandra att hålla sig friska. Lektion 3, okus tekniker. Jag tycker att det hjälper mig att hålla fokus om jag stänger av min telefon. Eat. Distraktioner kan gradet sert at koncentrera sig pupkiter. Ja. Jag föredrar också att arbeta på en lugn plats för bättre produktivitet. Det är ett bra tillgångst. En lugn milj kan ka okus. Jag har märkt att jag åstadkommer så mycket mer när jag begränsar distraktioner. Samma här. Det är otroligt hur mycket klarhet i ett lugnt utrymme. Låt oss göra ett åtagande att stödja varandra i att behålla fokus. Jag skulle älska det. Tillsammans kan iskapa en produktiv atmosfär. Jag kan inte vänta på att se hur mycket vi uppnår med våra nya strategier. Lektion 4, underhållsbesvikelser. Hej Anna, jag fick nyss veta att museet kommer att vara stängt för underhåll idag. Det är en besvikelse. Jag skram emot att beska. Samma här. Råkar du veta när det öppnar igen? Jag tror att det borde öppna igen eka, men jag ska dubbelkolla. Det skulle vara till hjälp. Finns det några alternativa platser vi kan utforska? Ja, det ins ett nytt konstgalleri in heten som precisnat. Det låter intressant. Vad har de för utställningar? Det har samtida konsten lokala konstnär. Låter spännande. Låt oss planera att besöka det istället. Lektion 5, smartphone shopping. Hej Anna, jag funderar på att skaffa en ny smartphone. Hej Johan, det låter spännande. Jag ska kolla upp dem senare. Vet du några butiker som säljer ett brett utbud av smartphones? Ja, det ins en populär elektronikar i centrum.
Jag har hört att de har bra kundservice också. Det gerde. Dessutom har de åtta de senaste modellerna i lager. Det är perfekt. Jag vill jämföra lite olika märken. Bra. Det är iktigt atleja en som passar dina behov. Exakt. Jag ska se till att läsa några recensioner också. Lektion genep, isa upptalang. Du måste vara riktigt duktig. Planerar du att visa upp ditt arbete? Tak. Jag underarp atlega indra amina erk i en lokal utställning. Det låter fantastiskt. Det är ett fantastiskt sätt att dela din konst med andra. Ja. Jag inspirera andra och kontakt med andra konstnärer. Jag tycker att ditt arbete förtjänar att ses av en bredare publik. Jag uppskattar uppmuntran. Det motiverar mig erkligen att ta det steget. Du borde definitivt fortsätta med det. Konst har ett unikt sätt att föra människor samman. Jag håller med. Ut oss ta arandra ira kreatia ansträngningar. Absolut. Jag ser fram emot att se dina konstverk. Lektion 7, Scienceun. Det låter spännande. Hur fick du vulkanen att få utbrott för ditt projekt? Det är aktisk ganska enkelt. Jag ande bakpuler och inger att skapa utbrottssekten. Det är ett klassiskt experiment. Har du lagt till några speciella detaljer för att få det att se mer realistiskt ut? Ja. Jag mlade ulkanen och lade till materger att simulera la. Det är så kreativt. Jag kan föreställa mig hur imponerande det såg ut under demonstrationen. Det är definitivt en hit. Alal skade att sedet berita ut, och det är sroligt att förklara etenskapen bakom det. Jag slår vad om. Det är alltid bra när lärande innebär lite spänning. Eak. Sdana enga grande project gretenskapens mycket roligare. Jag håller med. Det är det perfekta sättet att väcka intresse för att lära sig nya saker. Lektion 8, historiska händelser. Visste du att Heilanders tvingades lämna sina hem när de gjorde uppror mot kungen 1745? Ja, det rens iktik period i historien. Kampen resjustndigheter alltid ascinerande att lära sig om. Absolut. Det är intressant att se hur deras handlingar formade framtiden. Deras beslutsamhet innermotungar erkligen inspirerande. Det är det verkligen. Men det är tråkigt att så många fördrivits till följd av konflikten. Ja, historien isar os ota ilka upporingar mniskor gersintro ochrihet. Det är viktigt att komma ihåg dessa händelser och deras inverkan på samhället idag. Definitivt. At resterterlutnah joper os at biga en betreramtid. Exakt. Vi kan dra värdefulla lärdomar av dem som kom före oss. Lektion 8, bokningspreferenser. Jag har egentligen inget favorithotell, men jag brukar kolla recensioner innan jag bokar. Det är ett smart tillgångst. Recensioner kan gerdela insikter. Ja. De hjälper mig att bedöma kvaliteten på service och bekvämligheter som erbjuds. Absolut.
Det också bra att eta tidiga regster har upplätt. Jag håller med. Jag föredrar att bo någonstans som har bra feedback. Sama har. Det beslutsprocessen mycket lättare. Dessutom gillar jag att leta efter platser som inkluderar frukost eller andra förmåner. Definitivt. Dessa som etraungtioner kan erkligen ruptra istelsen. Låt oss göra en lista över vad vi vill ha på ett hotell för vår nästa resa. Lektion hijino, undererk i bakpanna. Jag tror att vi kan diskutera de specifika uppgifterna vi behöver utföra för det här projektet. Ja, det tren braig. Imste denifra derntade resultaten tidlig. Absolut. Att ha en tydlig plan hjälper oss att hålla oss på rätt spår och nå våra mål. Det hjälper också att delegera uppgifter äktigt mellan teamet. Säkert. När alla känner till sitt ansvar förbättras arbetsflödet. Och det minimerar riring, ilket kan leda till misstag. Rätt. Att hålla kommunikationen öppen är också avgörande för framgång. Definitivt. Regelbundna incheckningar kan hela alla anpassade och motirade. Jag håller med. Låt oss skissera vår plan och fördela uppgifterna därefter. Lektion hiji undererk i bakpanna. Har du någonsin lagt märke till hur många olika storlekar och former av bakformar det finns? Absolut. Det ascinerande att sehur ar och en kan rendra resultat a ett recept. Rätt. Som att använda en rund kakform mot en fyrkantig kan göra stor skillnad i presentationen. Ochelt os inte glömma materialen. Isar nonstick medan andrar jorda a glas eller metall. Exakt. Varje material har sina egna unika egenskaper som påverkar gräddningstider och värmefördelning. Jaguskar att experimentera med olika kokrur att sehur de perkar mina aurit recept. Jag också. Det är som att en helt ny värld av bakning öppnar sig med precis rätt panna. Och det resroligt att sehur en enkel rendring kan lita en till ngot etraordin. Dessutom är shopping för dem alltid ett äventyr. Det finns så mycket att välja på. Lektion hiji 2 stadsrandlingar. Den här staden har tidigare mött utmaningar som kriminalitet, fattigdom och raskonflikter. Ja, det olikflikt hur dessa problem kan perkasamhällen djup. Men staden har nyligen blomstrat, vilket är ett hoppfullt tecken. Det fantastiskt att hra. Ekonomisk tillåt kan leda till ruptrad livskvalitet. Exakt. När människor har jobb och stabilitet kan det minska brottsligheten avsevärt. Ja, och det kan också remja en kensla agemenskap och tillhörighet bland inarna. Absolut. Det är uppmuntrande att se ansträngningar göras för att ta itu med dessa problem. Jag håller med. Positir rendring tartid, men det rätt att Iran det händer. Ja, och det är viktigt att fortsätta driva på för framsteg och inkludering i samhället. Lektion hiji tilu atrstbrk. Visste du att brock ofta repareras genom kirurgiska ingrepp? Ja, jag harlst att ett bruk uppstrnedet ins enter eller saget i boken. Exakt. Det tillåter inre organ att tränga igenom,
vilket kan vara ganska obehagligt. Det låter smärtsamt. Hur reparerar kare anliktis ett bruk under operationen? De använder vanligtvis ett nätmaterial för att stärka området och förhindra att det händer igen. Det rättigt. Det ascinerande hur medicinsk teknik har utvecklats för att behandla dessa tillstånd. Absolut. Många människor återhämtar sig snabbt och kan kort efteråt återgå till sina normala aktiviteter. Det fantastiskt att höra. Det iktigt indider att behandling resin hälsa. Ja, och att förstå tecknen på ett brock kan hjälpa människor att söka hjälp tidigare. Lektion hiji opat donut delicts. Har du någonsin tänkt på hur även hålen som stansats ut i munken kan säljas separat? Ja. Det intressant att desmbitarna kan bli en slags minimum. Exakt. De kallas ofta munkhål och de kan vara lika läckra. Jaguskar det. Det ett brast att minska alet samtidigt som det erbjuder kunderna lärgodsaker. Absolut. Det är smart marknadsföring. Människor tycker om att prova olika smaker och storlekar. Ja och det minimum karna kan arap rektar ett snabbt melanme eller etter. Säkert. Jag tycker det är kul att se hur kreativa bagare kan vara med sina produkter. Denitit. Och det ger ariation till menin, ilket ger att kunderna kommer tillbaka. Jag håller med. Nästa gång måste jag prova några munkhål tillsammans med mina vanliga munkar. Lektion hiji 5, amiljak titr. Hur många vuxna och barn är med på picknicken? Teuna och ett barn kommer att lja med det roliga. Det låter som ett trevligt gäng. Det ska bli fantastiskt att ha alla tillsammans. Ja. Barn tillhör alltid en speciell energi till sammankomster, tycker du inte? Absolut. Deras spänning smittar av sig och gör allt roligare. Skert. I borde planerang ra aktiviteter som alla kan delta i. Jag håller med. Spel som frisbee eller en assätare kan vara roliga för alla åldrar. Ja. Ut oss entamed ngralt krasnak som alla kan jutaa. Definitivt. God mat är avgörande för en lyckad picknick. Lektion hiji genep, kulinariskal kerheter. Utmärkt val. Stränderna och maten där är världskända. Ja. Jag har hört mycket om rska skaldjur och lokala delikatesser. Absolut. Det är ett perfekt resmål för matälskare. Jag kan intenta med att prova de bermdarterna och uppleva de lokala smakerna. Exakt. Varje region har sina egna unika kulinariska traditioner att upptäcka. Ja. Atap lokala restauranger kommer att ge oss en smak av kulturen. Säkert. Dessutom kommer atmosfären vid stranden att göra det ännu roligare. Jag håller med. Att middag med utsikt helt låter som en dröm. Låt oss göra en lista över rätter du måste prova innan vi går. Lektion hiji 7, redoms echo. Visste du att slaveriet på Kuba först officiellt upphörde på 1880-talet? Det är ganska chockerande att tänka på. Det erkligen.
Jag menar, med tanke på hur länge människor har kämpat frihetskens det som att det bara är igår. Exakt, och även efter det stod många fortfarande inför betydande utmaningar. Effekten av en så mörk historia dröjer kvar. Ja och det registrande att inse att en idag miljontals människor i Nordamerika ortarande ngade i modern slavery. Det är en nykter tanke. Det är som en skugga av det förflutna som vägrar att försvinna helt. Absolut. Utbildning och medvetenhet agrande om i bekempa dessar går ektigt. Jag håller med. Om vi förstår vår historia kan vi bättre inse vikten av frihet och mänskliga rättigheter. Och det är iktigt att idelar dessa bertelsers att framtida generationer medetna om kampen och triumerna. Ja, berättande kan vara ett kraftfullt verktyg för förändring. Det förbinder människor och inspirerar till handling. Lektion hiji dalapan, rilut sakti teter. Tja, du kan prova att vandra. Det finns några vackra stigar i närheten. Det låter fantastiskt. Jag älskar att ara ute i naturen och träna lite. Ja. Att vandra är ett fantastiskt sätt att njuta av naturen och samtidigt vara aktiv. Absolut. Dessutom kan utsikten från toppen en stig ara hisnande. Säkert. Det är alltid givande att nå toppen efter en bra vandring. Ja. Har du en aurits per i tanke? Det gör jag. Det finns ett spår som leder till ett fantastiskt vattenfall. Vi borde definitivt kolla upp det. Det låter perek. Ut oss planera en dagsutflykt att utforska det tillsammans. Jag är exalterad. Det kommer att bli ett roligt äventyr fyllt av vacker natur. Lektion hiji salapan soppa badbior. Så, är du redo för sommaren? Jag är just nu på jakt efter ett par nya badbyxor. Inten jag letar ortarande etter den prekta outiten. Hur det med dig? Jag vill ha något som är både snyggt och bekvämt, vet du. Det är svårt att hitta rätt passform ibland. Det rester jag helt. Jag il att mina badkläder ska se bra ut men också brand jag simmar. Exakt. Och jag tror att ljusa färger är rätt väg att gå i år. Vad tycker du? Jag älskar ljusarger till sommaren. Deger erkligen ett uttalande och ngarsongens roliga anda. Säkert. Kanske kan vi kolla in några butiker tillsammans och hjälpa varandra att hitta de bästa alternativen. Det låter som en rolig id. Shopping är alltid roligare med en. Absolut, och vi kan ta lite glass efteråt för att fira våra nya fynd. Lektion 2.0, det iktigaste i badrummet. Jag märkte precis något konstigt i badrummet. Det finns inga toalettartiklar, som shampoo och balsam. Erkligen. Det är konstigt. Hur kan ett badrum ara utan dessa digheter? Jag vet, eller hur? Det känns lite ofullständigt. Jag antar att vissa kanske bara tar med sig sina egna. Det är etigt, men det rendernande att inna att det saknas. Att brukar dugra isdana situationer. Tja, jag brukar packa en version i resestorlek av mina favoritprodukter för säkerhets skull. Smart drag. Jag borde berjagradet ox. Det är alltid bättre att arar beredd.
Säkert. Och det räddar dig från de obekväma stunderna när du behöver något. Echt. Jag menar, gutan sitt auritschampo. Ingen. Låt oss göra en checklista för vår nästa resa för att säkerställa att vi inte glömmer någonting. Lektion 2 hiji kupamot inden. Jag gick på gatan med min vän tidigare, och vi hade det tufft mot vinden. Det låter utmanande. Arden erkligen stark. Ja, det kändes som att vinden tryckte oss tillbaka för varje steg vi tog. Wow. Det kan ara ganska jobbigt att bararska grakt under der landen. Exakt. Det slutade med att vi skrattade åt hur löjliga vi måste ha sett ut när vi kämpade mot det. Det gjorde minstone en minnesd upplevelse. Ibland kan det som utmaningarna ara roliga. Sann. Och det är en bra påminnelse om att uppskatta lugnare dagar, eller hur? Absolut. Lite brisrskent, men starka indar kan ara ansträngande. Nästa gång ska jag definitivt kolla vädret innan jag beger mig ut. Lektion 22, naigering imat butiker. Hej, vet du var konserverna finns? Jag verkar inte hitta dem. Jag tror att der igsju precis bredvid norna. Tack för tipset. Jag verkar alltid gå vilse i den här butiken. Det kan ara rirande, speciellt med snaggar att bildra igenom. Ja, och ibland är tecknen inte heller särskilt tydliga. Echt. Lite mer tydlighet skulle kallen tersoppare. Säkert. Det slutar oftast med att jag vandrar runt tills jag hittar det jag behöver. Det relaterbart. Ikanske borde taram en inpslistan stagn. Bra idé. En lista skulle definitivt hålla oss fokuserade och spara tid. Lektion 23 kulturell kenslighet. Jag har märkt att det som kan verka oförskämt i en kultur kan vara acceptabelt i en annan. Det är en mycket intressant observation. Kulturella skillnader kan ara ganska stora. Ja, och det är viktigt att vara medveten om dessa skillnader för att undvika missförstånd. Absolut. En liten gest i en kultur kan ara kränkande i en annan. Rätt. Det är därför det är så värdefullt att lära sig om olika kulturer. Echt. Det hjälper oss att kommunicera bättre och ara mer respektfulla. Dessutom öppnar det våra sinnen för nya perspektiv och sätt att tänka. Definitivt. Jag älskar att diskutera kulturella nyanser, det är upplysande. Jag också. Det berikar våra upplevelser, särskilt när vi reser. Lektion 24 kvalitetskring. Visste du att alla typer av spannmål, frukt, grönsaker, bär och djur testas för kvalitet? Erkligen. Det är en ganska omfattande process. Hur ungrar det? De säkerställer att allt uppfyller säkerhetsstandarderna innan det når konsumenterna. Det är betryggande. Det är bra att det finns ett system att skydda oss. Ja. Kvalitetskontroller hjälper till att upprätthålla integriteten i vår matförsörjning. Det är etigt, särskilt med alla materkallelser i härom. Exakt.
Testning hjälper till att förhindra problem innan de uppstår. Och det agrander olkelsan och skerheten. Definitivt. Vi bör uppskatta den ansträngning som görs för att säkerställa att vår mat är säker. Lektion 25, Kreatia lagring sider. Definitivt. Förvarningskärl, hyllor och möbler med dold förvarning är bra lösningar. Ja. De maimerar utrimet och jilper till att helasaker organisrade och tillgliga. Jag älskar möbler som fungerar som förvarning. Det är så praktiskt för mindre vardagsrum. Absolut. Det funktionellt och snyggt sammanhang. Rätt. Att använda vertikalt utrymme med hyllor kan verkligen öppna upp ett rum också. Ja. Det liter dig isareme samtidigt som du håller golvet rent. Jag tror att lägga till några dekorativa lådor på hyllor kan förbättra utseendet också. Det en bra id. Det ger personlighet samtidigt som det håller saker snyggt. Säkert. Låt oss utforska olika alternativ och se vad som fungerar bäst för våra behov. Lektion 26, Hitadel prisbutiker. Ja, jag gick också till en lågprisbutik nyligen. Hur är det? Jag har hört att priserna där kan vara fantastiska. Priserna var bra, men kläderna var lite hit och miss. Jag röster. Ibland kan du hitta delstenar, och andra gånger inte så mycket. Exakt. Jag hittade några bra bitar, men några motsvarade inte mina förväntningar. Det alltid en chansning med prisbutiker, men det kan vara det besparingarna. Sann. Dessutom är det roligt att bläddra och se vilka unika föremål du kan upptäcka. Jag håller med. Du vet aldrig när du kan hitta något riktigt speciellt. Och det är alltid trevligt att spara lite pengar när du handlar. Lektion 27, Darwins observationer. På ett ställe nära Sydamerika, känt som Galapagosöarna, observerade Darwin ett otroligt vilda djur. Ja, dessa är spelade en agrande roll i hans evolutionsteori, eller hur? Exakt. Han lade märke till hur arter anpassade sig till sina miljöer på unika sätt. Det är fascinerande. Det isar erkligen ikten a biologisk ngald. Absolut. Variationerna mellan arter på olika öar var anmärkningsvärda. Ja, och det är ett agrande gonblik aters naturligt ural. Säkert. Dessa observationer förändrade hur vi tänker om evolution idag. Det är otroligt hur en enda resa kan leda till djupa insikter. Definitivt. Galapagosöarna är en skattkammare av kunskap för forskare. Lektion 28, rumsinstellningar. Om du föredrar en högre våning ska jag göra mitt bästa för att tilldela ett rum på en högre våning åt dig. Det låter bra. Jag njuter av utsikten uppirn, det ger istelsen mer speciell. Jag håller med. Att vara på en högre våning innebär ofta mindre buller från gatan också. Ja, och landskapet kan vara ganska hisnande, särskilt om det är en insolnedgång. Absolut. Jag tror att det bidrar till den övergripande upplevelsen av att bo på ett hotell. Definitivt. En bra utsikt kan en resa att knas nummer minnes.
Jag kommer att se till att notera dina preferenser när jag checkar in. Tack. Jag uppskattar erkligen den hänsynen. Inga problem. Jag vill se till att du får den bästa möjliga vistelsen. Lektion 28 semester 3. Riktiga tallar doftar gott, men man ska vara försiktig så att de inte torkar ut och eldar. Det är sant. Det är viktigt att hålla dem atnade och erakade under semesterperioden. Exakt. Ett torrt träd kan bli en allvarlig brandrisk, särskilt med alla lampor på det. Ja. Jag kollar alltid att den dagligen att se till att den håller sig fräsch. Det är en smart praxis. Dessutom ser ett välvattnat träd mycket bättre ut och håller längre. Absolut. Doten a en recital bidrar erkligen till den estliga atmosfären. Säkert. Det är en av mina favoritdelar under semestern. Ja och att dekorera den med lampor och ornament den nummer special. Jag håller med. Det är en underbar tradition att samlas runt trädet med familjen. Lektion 3 att ira lietskeljemnen. För, som jag tror Emma Goldman sa, om jag inte kan dansa vill jag inte vara en del av din revolution. Det citatet reskrakult. Det betonar erkligen ikten agelje i aktivism. Exakt. Livet ska handla om att fira och finna lycka, även när man kämpar för förändring. Ja. Det minner oss om att njutning och passion kan underbesara ansträngningar en beträld. Absolut. Utan glädje kan kampen kännas överväldigande och nedslående. Jag håller helt med. Imste hela den andan idlir att inspirera andra. Säkert. Låt oss göra det till en prioritet att sprida positivitet i våra handlingar. Ja ikan skapa en relse som omatar bdegelje och site. Jag är exalterad över möjligheterna. Tillsammans kan vi göra skillnad samtidigt som vi har roligt. Lektion 3 bite. Ja, jag tog med mig sticklingar från min spindelplanta. Vill du handla? Det låter bra. Jag har alltid elat ha en spindel till min samling. Perfekt. De är lätta att ta hand om och kan trivas under olika förhållanden. Ja. Jag älskar hur de producerar dessa smutupare, ilket gerdem nummer speciella. Exakt. Det är ett roligt sätt att dela växter och odla våra samlingar. Jag håller med. Ad skulle du ilja ha igengeld. Jag skulle älska att få en stickling från din pothåsväxt. Det ser fantastiskt ut. Absolut. Jag kan gedig en stickling nu. Fantastisk. Jag är spänd på att se hur båda våra växter trivs.